jag läste om en australiensisk fågelart, trädgårdsmästarfågeln, som planterar gräsfrön i marken. Och sen växer det upp, så småningom bär så. Och dit lockar hanen sen, honan, med små silvermynt, glasbitar eller andra föremål. För att han ska få dit honan så måste han ha så mycket attiraljer som möjligt. Jag tycker det är fascinerande instinkt som den här fågeln har. Därför så brukar jag, så ofta jag kan, göra de här paradisfåglarna som de kallas, trädgårdsmästarfåglar. Först när jag kom hit var så fick jag vänja mig vid växtligheten. Det fanns blommor och växter som påminde om skandinaviska växter. Men när man tittade närmare så var det inte de växterna man väntade sig. Och hela kulturen och sättet att tänka, människors sätt att resonera. Här i Spanien så är surrealismen någonting väldigt stort. De spanska konstnärerna har varit surrealister. Och jag älskar ju surrealism, men det fungerar inte alls i Sverige. Ögat är det viktigaste för en konstnär. Man måste iaktta och vara säker på hand också när man gör den här typen av akvarell. Själva tekniken lärde jag mig av två konstnärer som jag lärde känna för ungefär 35 år sedan vid en internationell utställning. Den ena hette Kaiti Moto. Han var indier. Och den andra hette Lebadang. Han lever ännu idag och han är 94 år gammal. Men dessa asiatiska konstnärer lärde mig att måla med samma teknik som de har gjort i alla tider borta i Asien. Vi människor skiljer oss avsevärt från djuren genom att vi kan tänka abstrakt och vi har ju fantasiförmåga. Vi kan också föreställa oss, utan att helt förstå det, evighet och tid och rum, ett evigt universum utan slut och utan början. Och vi accepterar detta. Och vi söker ju också livets mening och vi vill tro att det finns något hopp i den här mörka världen för mänskligheten. Djuren däremot styrs ju av sina instinkter och känslor. Och de kan ju inte planera som vi gör, men de har det inom sig. De kan heller inte utplåna jorden. Och det tycks som vår fria vilja har lett till att människan har förgiftat sig själv och nu kan utplåna jordklotet och sätta hela tillvarons hjul i brand. Men det är inte den fria viljans fel. Det är det sätt som vi brukar den fria viljan på som har försatt mänskligheten i den här hotfulla situationen. Ju mer man sätter sig in i hur saker och ting fungerar och man filosoferar, så får man ju upp ögonen för kolossala sammanhang. Från den mikroskopiska mikrovärlden till makrovärlden. Va? Och det blir ju bara så att en konstnär som fördjupar sig i tingen för att lära mer och mer. Slutligen tänker lite grann annorlunda än om jag hade stått på en fabrik hela livet. Det är på grund av en yrkesskada det här, va? Att jag tänker i lite andra banor. Jag gör mina målningar och jag funderar aldrig på vem som ska ha dem
eller om det är någon som ska köpa dem för någon viss orsaks skull. Utan det är ett måste för mig. Va? Och då måste man ibland invänta tillfället. Det finns de som kommer till mig och säger, kan du göra ett måleri till mig, sil och så? Så brukar jag säga det kan jag inte. Det får komma sig själv. Det är ungefär som när man på vintern väntar på att björnhonan ska komma ut ur sin håla med sina ungar. Man kan inte påverka den här björnen till att komma ut tidigare. Man måste vänta till björnhonan är klar med sina ungar och vågar gå ut i vårsolen. Och det är likadant med ett måleri. Gitarren är ett instrument som skapades på den tid när jorden var mycket mindre, mycket vackrare och mycket tystare än den jord som vi känner idag. Därför har den sin späda stämma. Man kan säga att trumman har efterliknat hjärtats röst. Flöjten söker lärkans stämma. Cellon vill återge svanens sång. Men gitarrens sång är dess egen själ. Denna röst kan inte sjungas av cellon. Den kan heller inte sjungas av trumman, flöjten eller människan. Dess melankoniska ton når hjärtats inre endast hos den som är stämd i samma tonart som gitarren. Ett konstverk kräver lika mycket förslagenhet, slughet och list som utförandet av ett perfekt brott. Offret är åskådaren som tror sig se något nytt som aldrig visats tidigare. Så konstnärens uppgift är att möta åskådaren på halva väg. 50% är upplevelsen hos den som ser. 50% är det som konstnären har framställt. Och då uppstår en kommunikation och då uppstår det konst. Man är inte övertydlig, utan det krävs någonting också av åskådaren. Och det är det som jag vill, att det ska krävas någonting, att de engagerar sig för att det ska uppstå en gnista som kallas konst. Ibland kan konsten vara den förvrängning av verkligheten vi behöver för att se sanningen. Ibland blir man som målare anklagad för att ha stulit idéer av andra konstnärer. Genom konsthistorien kan man ju dock säga att stilarterna har återkommit med regelbundenhet. ...1900-talets surrealister, Salvador Dalí, Max Ernst, Willem Freddy och Magritte, lånade ju från antikens ideal. Och antikens konstnärer hade i sin tur lånat sina stilarter från urgamla, bortglömda epoker.
Man får inte vara så känslig för kritik. Jag har varit med om galna kritiker och bra kritiker. Men det är klart att kritikerna får inte styra konsten. De ska inte behärska en. Och jag målar inte för kritikernas skull. De får gärna komma med sina kommentarer. Ofta är det helt fel. Alltså, kritiker har ofta helt fel. Och de vill ha sin tolkning. Va? Men kritikerna är den svåraste att övertyga. På grund av han kanske är en person som själv skulle vilja bli konstnär men aldrig blev det. Om man tar Mona Lisa, det porträttet, som exempel, så har vi väl alla inom oss en bild som gör att vi känner igen henne. Och den bilden vi har inom oss, den försvagas med tiden, precis som en klocka som börjar att gå för sakta och till slut nästan stannar. Och för att kunna ställa klockan igen och få rätt tid, så måste man då så att säga gå tillbaks och se på Mona Lisa igen i den verklighet som hon befinner sig, för att på så sätt komma i takt med henne igen, med den ursprungliga bilden. Och där glöder Mona Lisa fram fortfarande i sin ram efter mer än 500 år, och det är väldigt märkligt. Och därför kan man säga att tid och konst, det är någonting som hör samman. Ett konstverk är ett stycke hejdad tid, uppbromsad, frusen tid, ett ögonblick som stannat, som påminner oss om vår egen förgänglighet. Den som satt modell till Mona Lisa, hon är ju borta för länge sedan, och likaså Leonardo da Vinci. De finns inte mer. Men båda upptäcks ständigt och jämt av nya generationer av åskådare som går och ser på Mona Lisa-porträtt. Konsten är inte en bild. Bilden är bara en plan yta. Det är egentligen ett lurendrejeri. Man lurar människor till tro att de ser och upplever någonting. Men konsten är att det ska hända något i deras sinne. I deras hjärta. Det ska uppstå någonting som de själva åstadkommer. Och då har man uppnått ett mål. Och det blir då bilder som sen, kan man säga, förmera sig hos den personen. Det finns många kända bilder som människor aldrig glömmer på grund av att det blir som ett virus som ständigt förökar sig i människans sinne. De vill återkomma och se på den där bilden, till exempel Mona Lisa, för att se om det verkligen är så som de tror att det ser ut. Det är konst. Ett avtryck av ett ansikte i staniol. Det finns grafik också i naturen i form av fossiler som bara är ett avtryck av något som har varit levande, som en silvermask. En påminnelse om det som fanns förr. Jag har en mycket god vän som heter Björn Lyng och som är känd för sina stora projekt i samband med hotellbyggen. Och vi brukar umgås dagligen. Och en dag när vi hade ätit frukost hemma hos honom och kom ut till en plats där han hade
sitt nybyggda tak som var 319 meter lång, upplyft av 32 pelare, så frågade han mig: du Carl Gustav, skulle du vilja måla mitt tak? Jag bara stirrade upp i taket, ett stort, stort vitt tak. Jag såg varken början eller slutet på det. Så sa han: ja, du får alla medel du behöver, så kan du börja nu i nästa vecka. Och jag gjorde det. Jag började i ena ändan. Första dygnet så arbetade jag 20 timmar i sträck och så 4 timmar. Sen var jag på det igen. Och de första 14 dagarna så arbetade jag ungefär 15-20 timmar varje dygn. Bara för att komma någonstans. Och så småningom så lyckades jag färdigställa allsammans. Det tog mig 10 månader. Och jag har omkring 250 000 besökare varje år som ser det här taket. Så det är klart, för mig är det ett oerhört lyft när det gäller att komma i kontakt med folk som är intresserade av min konst. Det här måleriet gjorde mig nästan tokig förstås, att stå uppsträckt på en byggnadsställning i 10 månaders tid. Många undrat hur det känns att måla så och stå med handen uppåt med en pensel och färg. Ja, det är faktiskt så att jag minns inte att jag har gjort det här måleriet. Jag tror jag var i någon form av trans hela tiden. Thank you.